Gamla synder blir som nya. Hej, mitt namn är Arne Weins. Idag ska jag tala om något mycket, mycket känsligt. Jag ska tala om MeToo-övergrepp med fokus på de värnlösa brottsoffren. Jag ska alltså tala om männen som utsätts för organiserade förtalskampanjer av kallt beräknande kvinnor som givetvis får full uppbackning av lögnmedierna. Den senaste raden av dessa häxor är kristdemokraten Sara Skyttedal. För det handlar om häxprocesser. Men i vår tid är det inte kvinnor som bränns på de offentliga bålen. Gud skapade människan till något av ett sexmonster. Liksom alla andra varelser. Gud hade en avsikt med detta. Att arterna och släkterna ska skapa nya generationer. Sexuella avvikelser har funnits lika länge som det har funnits människor. De gamla grekerna hade en liberal sexualsyn. Exempelvis var Platon bög. Han drev tesen att den bästa sexuella relationen var mellan vuxna män och ynglingar. Tankarna går till sagoläsande dragqueens och till Centerpartiet. Partiet som leds av en straffad skallturk som hatar svenskar. De dekadenta sexorgierna i romarriket är väl dokumenterade. I den indiska delstaten Madhya Pradesh finns ett område med tempel som hyllar sexkulten som rådde där och då för 1000 år sedan. Hugget i sten finns hundratals skildringar som inte står dagens nätporr efter. Människan är sig lik. Sex är vår starkaste drivkraft, näst efter de basala behoven som mat och tak över huvudet. Katarina den store hade ett 30-tal dokumenterade älskare. Den storvuxna sarinnan hade en fäbless för lammkött. Ju äldre Katarina blev, desto yngre blev hennes älskare. Hennes sista var 22 år, då sarinnan själv var 60 plus. Det sägs att Katarina den store dog under ett samlag med en häst. Gissningsvis elakt förtal. USAs förre president Bill Clinton hade en affär med sin 24-åriga assistent, vilket förde honom ända till riksrätt. Loggen från den mördade sexförbrytaren Jeffrey Epsteins privatjet visar att Bill Clinton flugit till Epsteins ö i Karibien en handfull gånger. Liksom en annan Bill med efternamnet Gates. Liksom en brittisk prins och en räcka av ultrarika globalister. Men de skulle säkert bara diskutera konsthistoria ute på ön. Frankrikes förre president Nicolas Sarkozy har officiellt deklarerat att han har en något våldsam sexualitet. Men han slingrade sig ur sexåtalet. Istället dömdes han till 3 års fängelse för mutbrott. Vilket avtjänades med fotboja. Sägs det. Den trefaldige italienska premiärministern Silvio Berlusconi dömdes till fängelse både för sex med minderårig och för mutbrott. Men inte har han suttit i finkan för det. Beijing lär vara allra värst kring de kommunistiska partitopparna som alla är miljardärer. Så där kan man hålla på i evighet. Sex är en ostoppbar kraft. En gudagåva anser många. Särskilt många tycks det. Bland de som har nått maktens topp. Men den moraliska stormakten Sverige är undantagen. Vi svenskar är moraliskt överlägsna. Vi har ju sexköpslagen. Tänk Paolo Roberto. Knappast första gången i världshistorien som en man betalar för sex. Inte heller den sista. De feministiska manshatarnas sexköpslag ska ses i samma skimmer som MeToo. Ingen vit heteroman går säker. Någon liten tafsning har alla riktiga män gjort sig skyldiga till. Liksom för övrigt många kvinnor. Som den fruktansvärda handlingen att en hand läggs på ett lår. Hur så hemskt. Det leder till att tillvaron slås i spillror. Det vet både jordbruksministern Eskil Erlandsson och Kristdemokraternas partisekreterare Johan Ingerö. Men det gäller förstås bara vita heteromän. Är hudfärgen lite mörkare så pixlas ansiktena, även om det handlar om bestialiska gruppvåldtäkter där offret sargas svårt. Det är skillnad på folk och folk.
Detta beror på att medierna styrs av en etnisk kabal som hatar svenskar som strävar efter att upplösa nationalstaten Sverige. Verktyget är muslimsk massinvandring. 2 miljoner på 20 år sätter sina spår. Men islamiseringsförnekarna och brottsförnekarna ser givetvis ingenting. Trots att hus brinner lite överallt, varenda dag. Minns ni skivbolagsdirektören Billy Butt som dömdes för 9 våldtäkter? Kanske tog han chansen när tjejer med artistdrömmar var beredda att göra precis allt för att få spela in en platta. Kanske ställdes löften om berömmelse och rikedom ut mot lite kul, som man säger. Men löftena infriades sällan. Detta var möjligen ett bedrägeri eller kanske sexuellt utnyttjande från Butts sida. Men våldtäkter var det inte. 5 år på kåken blev det i alla fall för Billy. För våldtäkter. Minns ni den svensk-chilenska operasångaren Tito Beltran och den så kallade barnflickan? Tito ville bjuda på oljemassage på hotellrummet, vilket hon tackade ja till. Oljemassage med kläderna på är ju lite opraktiskt, så det blev ju som det blev. Men efter något halvår ångrade barnflickan sig och polisanmälde Beltran, som fick sitta 2,5 år i fängelse för våldtäkt. Barnflickan var 19 år. Ett internationellt uppmärksammat fall är Wikileaks-grundaren Julian Assange, som åtalades i sin frånvaro för våldtäkt av 2 svenska kvinnor. Den stilige Assange var högvilt för groupies och han tog för sig. Men varför skulle han våldta när villiga tjejer flockades runt honom? För Anna A och Sofia W var ju bara 2 av säkert 100 groupies som hoppade i säng med honom. Åklagaren Marianne Ny häktade Assange i sin frånvaro. Helt utan bevis. Sissi W polisanmälde journalistkollegan Fredrik Virtanen för våldtäkt 10 år i efterskott. Ett välplanerat feministdrev startades på sociala medier av Sissis kompisar och lögnmedierna gick igång på högvarv. Virtanen förlorade sin försörjning och sitt anseende. Sissi W dömdes senare för grovt förtal. Fallet inspirerade mig att skapa romanfigurerna Benno Ronkanen och Silla Melin, som finns med i alla 4 delarna av min boksvit Europa-tetralogin. Den ansedde teaterchefen Benny Fredriksson tog livet av sig efter att ha utsatts för ett välorganiserat drev. Kanske hade han gjort något närmande. Fredrikssons största brott verkar dock varit att hans ledarstil var grabbig. Oförlåtligt. Apropå arbetsplatser, ja. Polischefen Mats Löfving tog sitt liv för en månad sedan efter att ha valsat runt i lögnmedierna angående beslut om sin underställda kollega Linda Staff som han hade haft ett sexuellt förhållande med. Linda Staff lyckades senare snärja Sveriges Pride-dansande ÖB Mikael Bydén. Ja, du Sara Skyttedal. Du har gjort karriär, välmakad och snygg, med korta kjolar och halvt genomskinliga blusar. Du och Johan Ingerö blev osams om en fråga, nämligen att du vill legalisera cannabis. Din åsikt syns inte riktigt vara i KDs linje, varför Ingerö hade invändningar. Då erinrade du dig att Ingerö skulle ha lagt sin hand på ditt lår när du hade somnat under en fyllefest bland partikamrater i en hotellsvit år 2014. Vilket Ingerö nekar till. Trots att 9 år har gått kastade Ebba Busch Ingerö till vargarna. Det hade varit enkelt att konstatera att inget brott var begånget och att det hur som helst skulle ha varit preskriberat sedan länge. Men rättvisa är ingenting för vita heteromän. Tyvärr Ebba, du är en typisk kvinnlig opportunist. Att vara ledare är inte att twittra och kvittra om vad som är opportunt för dagen. Ledarskap handlar om något annat. Fasthet och moral. Sara Skyttedal, hur mår du egentligen? Känns det bra att agera skarprättare? Sover du gott om nätterna? Ja, säkert lika gott som Anna A, Sofia W och Sissi W. Häxor vars empati endast omfattar den egna personen. Personligen tycker jag att kvinnor som kommer dragandes med våldtäktsanklagelser åratal i efterskott utan bevis
med automatik ska dömas för falsk tillvitelse, vilket kan ge upp till 2 års fängelse. Det är bakom galler som dessa kvinnor hör hemma, inte deras värnlösa offer. I den mån offren inte redan har tagit livet av sig. Amen. För övrigt saboterade Expo SwebTVs konferens genom att förmå ägarna till restaurang Solliden att i sista stund dra tillbaka bokningen för 300 personer. Ynkryggarna som gjorde sig oanträffbara är alltså familjen Tervaniemi som håller till i Askim utanför Göteborg. Familjen Tervaniemi ska vi hålla i minnet. De äger också 30 vägkrogar med namnet Rasta. Rasta inte på Rasta. Den vänsterextrema organisationen Expo ska stängas, liksom den olagliga åsiktsregistreringen som bedrivs av styrelseledamoten Robert Aschberg under namnet Acta Publica. Expo är en slaskhink för omoraliska vänstermänniskor som påstår sig bedriva antirasism. Expo är själva motorn i maskineriet av svensk hat. Expos finansiärer är bland annat George Soros och de svensk-judiska affärsmännen Gabriel Urwitz, Mikael Kamras och Robert Weil. Men varför mörkar Expo vilka som finansierar dem? Man skulle rent av kunna tro att Expo har något att dölja. Tack. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd. Då har Arne Weins hållit sin krönika om MeToo och de oskyldiga brottsoffer bland männen som har skördats i dess efterdyningar. Och nu är det dags för mig, Viktor Eriksson, att ställa lite uppföljande frågor till Arne. Mycket av det som du pratar om i din krönika får man ändå säga har någon form av koppling till den här samtyckeslagen som infördes 2018. Vad är dina tankar om den? Ja, det är en mycket märklig lag. Den stipulerar ju att motparten ska ge sitt samtycke när man har sex, vilket ju för de flesta är ganska självklart. Och det är ganska självklart för de flesta att om motparten inte ger samtycke, ja men då är det ju sexuellt övergrepp eller våldtäkt eller något sånt. Så egentligen undrar man ju varför den där lagen behövs och vad den är bra för. Den är inte lite väl långtgående eller så, att den är väldigt, väldigt stora krav på hur samtycket ska gå till? Ja, det är ju en väldigt svår bevisfråga såklart. Jag menar, om man ska känna sig trygg som man, för det är mannen som alltid råkar illa ut, så ska man ju helst ha då ett skriftligt dokument med 2 vittnen som signerar innan det bär till så att säga. Och det fungerar ju inte riktigt så i verkligheten. Och vilken effekt har den här lagen haft då överlag? Ja, jag tycker den har gjort att män överhuvudtaget lever i en stor rättsosäkerhet. För att om då kvinnan då ångrar sig efteråt, vilket ju har förekommit många gånger som en hämnd då, kanske för att man har dumpats på ett felaktigt sätt eller mannen kanske uppträtt respektlöst eller någonting, så kan ju kvinnan anmäla mannen och säga att det fanns inget samtycke. Det var alltså våldtäkt. Och det sätter mannen i en väldigt besvärlig situation. Särskilt om det når offentligheten, vilket det alltid gör om mannen är något känd. Då finns det alltid någon på polismyndigheten som läcker till pressen och får betalt för det. Ja, och det är just det som du tar upp i din krönika när det rör sig om kända personer som Fredrik Virtanen och den här teaterchefen, vad var det han hette nu igen? Benny Fredriksson. Och då, det är några exempel på när kända personer drabbas. Men skulle du säga att det är någonting som är vanligt förekommande att kvinnor anklagar män för sexuella övergrepp och trakasserier? Alltså även ute i samhället och utanför kändiskretsarna? Jag har ingen statistik på det. Men jag tror att på varje kändis som alltså runt i pressen finns det tusentals vanliga anonyma, mindre kända svenskar som drabbas. Och det är ju väldigt vanligt när det gäller vårdnadstvister om barn. Då kommer sådana här frågor upp och övergrepp mot barn som
Och många gånger är påhittade, oftast påhittade skulle jag säga. Och det sätter mannen i en väldigt besvärlig situation. Eftersom folk tänker då ingen rök utan eld. Det är inte roligt att bli anklagad för såna här saker. Det har jag inte blivit än, men det kan, vet man aldrig om det kan hända. Nej. Och nej, alltså nu kanske du inte har någon statistik på det, så, men din bedömning, brukar det vara alltså de här anklagelserna att sitta fast sen under rättegångarna i vårdnadstvister? Eller brukar de till slut avfärdas som att det är påhitt och falska anklagelser? Nej, men det står ju ord mot ord, och om det inte finns några större indikationer eller indicier heter det, så går väl mannen fri oftast ändå. Men det är obehagligt att bli utsatt för den processen. Och det har ju varit några rättsfall när kvinnor har hänvisat till att de har berättat för sina vänner. Det hände något för 5 år sedan och då grät de ut med sina vänner. Och då kan vännerna intyga att jo, det hände någonting där. Och hon berättade att den mannen si och så hade gjort det och det. Och då döms mannen oftast. Och grejen är ju att de här vännerna kan ju övertalas att vittna om det här. För de tar ju inga risker. Det är ju omöjligt att bevisa att det inte har hänt. När det inte har hänt. Så att det finns ju många fall där män har dömts för att omgivningen till kvinnor som anmäler mannen intygar att det där skedde för 5 år sedan. Och även om de sen blir frikända, alltså, så sitter ju ändå stigmat kvar på något sätt ändå. Ja, det gör ju det. Det är väldigt obehagligt. Och jag tänker också ibland på till exempel den här dumpen som Patrik Sjöberg, höjdhopparen, världsmästaren, driver tillsammans. Jag undrar om det där är rätt alltså. Inte för att jag har mycket till övers för pedofiler, men de hänger ju ut pedofiler. Men att privatpersoner ska agera, privatspanare och poliser och domare i ett, det kan inte vara bra. Man kan ju tänka sig någon man som blir utsatt för det där och det är fel. Det är fruktansvärt. Och detsamma gäller ju då den här näthatsgranskaren som har anmält över 5000 personer för hets mot folkgrupp, bland annat mig. En privatperson som leker både åklagare och domare. Det är inte bra alltså. Ja, vi ska inte komma ifrån ämnet allt för mycket här och få och diskutera om privatpersoners agerande och så. Men om man tar till exempel fallet kanske som just pedofiler eller i sådana här fall att bara som lite kommentar att om rättsväsendet ändå inte lyckas upprätthålla ändå och skydda personer och barn till exempel, att om det finns ett värde då att privatpersoner ger sig in på det här sättet? Ja, men jag tycker inte det. Det måste ju vara rättsväsendets uppgift och bara rättsväsendets uppgift. Men nu är ju rättsväsendet feminiserat och det är ju ofta så i vårdfall också. Där är det väl, går det väl oftast inte till rätten, det är väl socialen i första instans och det är då socialtjänstemän som i allmänhet är kvinnor och de tar kvinnans sympati med automatik. Och mannen har en väldigt stor uppförsbacke. Och sen om det hamnar i tingsrätten, ja men då är åklagaren kvinna och domaren kvinna. Rättsväsendet har ju feminiserats och det är uppförsbacke om man är en vit heterosexuell man. Det här fenomenet som du pratar om nu i din krönika om de falska våldtäktsanklagelserna och sexuella anklagelserna, skulle du säga att det är ett förhållandevis nytt fenomen? Ja, men MeToo var ju en startknapp för det där. Det var ju då det ballade ur. Det har ju lett till flera självmord bland män. Och det kan inte vara riktigt. Och det är inte riktigt även om mannen är skyldig. Utan det är rättsväsendet som ska agera, åklagare och domare, ingen annan. Men det har ju blivit så att lögnmedierna hänger ut männen, så att männen har ingen chans. Principen är just det gamla rättssystemet att man är oskyldig tills man har blivit fälld i rätten, helt enkelt. Ja, och jag tycker egentligen inte att medierna ska skriva om det här innan folk är dömda och så vidare, men det gör de. Det lockar säljer lösnummer. Ja, men det är ju det gör. Plus att det är en komponent i den här jakten på den vita mannen och det används för att lösa upp vårt splittra och lösa upp vårt samhälle. Det är ju, feminismen är ju en ond kraft, toxisk kraft som används för just det. De kvinnor som gör det här, att de på falska grunder anmäler männen för våldtäkter, varför gör de det? Ja, det finns väl lika många motiv som fall i sig, men det är en hämndlystnad kanske, eller man vill skada mannen, man hatar mannen, man vill ge igen. Det finns ju många motiv som helst, men det är ju inte rätt. Nej.
Och för de män som blir utsatta för det här och när de väl, alltså vilka motiv de än må ha och vilka orsaker de må vara, alltså vad får det för konsekvenser för dem? Du har ju tagit upp hur det kan påverka med vårdnadskonflikter, men vad kan det få för konsekvenser annars? Ja, det är ju när man tittar på till exempel fallet och Fredrik Virtanen, eller Benny Fredriksson, man blir av med jobbet, det kan leda till självmord, det kan leda till social utfrysning bland grannarna och så vidare. Det är oerhörda konsekvenser. Och det här problemet som vi har nu, hur kommer vi till rätta med det? Ja, det är ju ingen lätt fråga att svara på. Men jag tycker ju, om man kommer dragande med våldtäktsanklagelser åratal i efterskott, då bör kvinnan med automatik dömas för falsk tillvitelse. Eftersom det är omöjligt att bevisa om något har hänt eller inte. Men det ska inte vara en kultur när man kommer dragandes med åratal. Gamla grejer som Sara Skyttedal 9 år efter den här partisekreteraren påstås ha lagt handen på hennes lår, vilket jag inte betraktar som någon särskilt hemsk handling. Men han blev av med jobbet, han blev av med sitt rykte. Det är oerhörda konsekvenser. Och det finns ju risk också att det påverkar rättsväsendet i stort och så, även för kvinnor som blir utsatta för våldtäkter och sexuella övergrepp, att de hamnar i lite den här samma kategorin, att man inte riktigt vet vem som talar sanning och vem som ljuger. Nej, det är väldigt, det försämrar väl kanske läget för de som är utsatta på riktigt. Och det är ju så, det vet ju alla, behöver inte ens säga, så att naturligtvis är det många kvinnor som blir utsatta för sexuella trakasserier eller övergrepp eller våldtäkter. Det är ju, det vet vi, det behöver knappt sägas. Nej, precis, men ibland kanske det är värt att förtydliga och sånt där för. Men upplever du att det har blivit ett stort problem överlag för män idag? Ja, när jag tänker på alltså överlag för män att flörta med kvinnor utan att riskera att det tolkas som olika former av sexuella trakasserier. Ja, men det tror jag absolut. Att idag får man nog vara väldigt försiktig med vad man gör och säger, eftersom allting man gör kan vändas mot en. Det är ungefär som en amerikansk rättegång. Och på något sätt så måste ju trots allt sexuella inviter få göras. Annars blir det ju ingenting här i världen. Och då alla män är ju nu inte Don Juan som kan förföra kvinnor kanske bara med blicken eller så. De flesta män är osäkra och kanske lite klumpiga. Sen har vi det här med alkohol. Det blir lätt lite fel. Men det måste ju finnas en tolerans för det också. Ja. När det bara stannar vid ord och sånt där framför allt. Ja, eller en hand på låret. Det kanske går bara att vifta bort handen och sen är det färdigt med det. Liksom. Men vissa kvinnor, de ska dra det till rättsväsendet och hänga ut mannen för en tämligen oskyldig handling. Mm. Och hur ska man gå tillväga då för att skydda de män som blir oskyldigt anklagade för sexualbrott? Ja, men jag, som jag sa, jag tycker att kvinnor som anklagar män för brott som inte har täckning för det och flera år efteråt, de ska dömas för falsk tillvitelse. Det får vara de avslutande orden för den här krönikan och efterföljande samtalet. Så jag får rikta ett stort tack till dig, Arne, för att du har ställt upp på det här och delgivit dina tankar. Nice to have me, som amerikanerna säger. I högsta grad. Och det har varit nice to have you too, alltså trevligt att ha haft er tittare med också. Och jag säger bara på återseende. Arne kommer att dyka upp med nya krönikor den kommande tiden, så håll er uppmärksamma på det. Tack så jättemycket. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på. Till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu.